Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra Risk It or Lose It Challenge. Och vi kommer ha olika alternativ i lådan. Och då kommer man få välja om man vill ha den saken eller inte. Ja, för man vet ju inte om det är bra eller dåligt. Så det kan vara någonting jättebra eller någonting väldigt hemskt. Mm. Så man får liksom chansa. Ja. Men ni får absolut inte glömma att ta upp den här videon och prenumerera. Och att ni kan köpa våra tröjor på Linnea och Viola.se. Då kör vi. Ja, vem börjar? Jag kan börja lägga mina alternativ. Mm, okej. Här är första alternativet som jag ska lägga i lådan här. Ja, nu ser ni vad som är i lådan. Ja, alltså egentligen, jag hade bara vilja inte viska någonting och bara viska. Men jag känner att jag tar det här. Första alternativet tar jag. Okej. Nej. För att köpa det då? Det är därför du köper. Jag får köpa ett kamerastativ. Det är bara för att du vill ha det. Ja. Jag visste det. Visste. Ja, okay. Men det här var bra då? Det är en bra grej. Ja. Mm. Men det är ingen straff direkt så. Nej. Nej. Du får liksom köpa det här för mina pengar. Nu är vi på väg mot Elgiganten här då. Vi är framme nu på Elgiganten och du ska vi köpa en gorillapod som heter. Mm, det är som ett litet stativ man håller i när man filmar. Mm. Våran har gått sönder så det är perfekt. Jag vet. Ja, men nu drar vi in och köper det. Ja, det gör vi. Nu tar vi nu att betala. Det tar vi. Sådär, nu är vi färdiga på Elgiganten och köpte den här. Mm. Väldigt fin gorillapod. Ja, faktiskt. Vi behöver en ny snö, så det var ett väldigt bra köp tycker jag. Mm. Ja, men då så åker vi på nästa affär och så får ni fortsätta se när vi risk it or lose it. Alltså, jag kör det här, eller? Ja, du får ju välja om du ska risk it or lose it. Lose it? I'm gonna lose it. Nej, jag kommer ta det. Jag tar det. Vad är det då? Du måste vänta. Vad menar du? Ska du ta det? Jag vill ha en sak, alltså det som står. Okay. Jag vill ta lappen. Nej, men ta lappen då. Ja. Köper du bil på Birstas köpcentrum? Birsta? Ja. Men vi kommer ju åka i slutet av videon. Ja. Om vi ska åka och handla så får vi göra det i slutet. Ja. Ja. Så att ni vet, så vi inte åker 10 gånger liksom. Mm. Nu har vi åkt till Birstas köpcentrum och du ska ju få köpa vad du vill med. Ja, och jag har ju funderat på vad jag vill ha. Och det är så här att jag vill ha en lunch faktiskt. Jag behöver inga nya kläder, jag känner att jag är så hungrig så jag vill ta det istället. Det låter väldigt bra tycker jag i alla fall. Ja. Blir det sushi lunch eller? Det blir sushi lunch. Ja. Då drar vi in det. Självklart. Ja. Det blir väldigt gott. Kolla inte nu, Viola. Kolla inte. Okej, det där är nästa grej. Jag väljer att inte ta det här. Okej, men kolla det här. Jag är säkert bra bara för det. Oj, nej! Nej, 1000 kronor. Ja. Det gick till växten. Oh. Ja, det var ju dumt. Mm. Så kan det gå. Kan det gå. Såg du vad det stod? Jag såg ingenting. Jaha, okej. Där har vi den. Måste vi se, ska du ta den eller inte? Det är alltså lite svårt. Men jag känner att jag tar den här ändå. Jag gör det. Det är säkert något dåligt. Det är säkert det. Nej, men på riktigt! Vadå, det är dricka en sojashot. Ja. Är inte det farligt? Det är inte farligt. Kan googla. Men jag tror inte det är farligt. Man äter väl hur mycket soja som helst av sushi. Men gud! Men det stod inget att det är farligt. Nej, men ta fram din sojashot du då till mig. Ja, det ska jag göra. Okej, har vi soja här? Mm. Trevligt. Får du dricka hela glaset? Nej. Ja, inte så mycket. Men det där, mer än det där. Oh. Absolut. Men så. Det där, alltså grejen, det här är ju typ farligt att dricka, tror jag. Kan jag ta mindre då? Alltså det är, åh, vad äckligt. Men fan då, jag tror. Mm, vad gott. Ja, alltså det är ditt fel, du som tog det där. Det kan inte jag vara för, liksom. Skål. Nej, skål. Skål. Okej, 1, 2, 3. Men vad gör du? Men vad gör du? Nej, men det gick inte att svälja. Får du göra en gång till? Åh! Oh, men jag kommer spy! Drum queen! Alltså, jag har gjort en tandbehandling, så mina tänder blir helt gula. Vad fint! Jag vet!
tänderna. Så syns det efter det. Okay, men var det så hemskt? Ja, alltså det var hemskt. Nu är det din tur att lägga lapp till mig. Tredje lappen. Är det tredje det här? Ja. Okej, okay, då tar vi så. Nu ser ni vad det står där. Mm. Alltså jag är helt säker på att det är någonting dåligt. Är det? För att du har ju bara helt två bra. De måste vara dåliga också. Så jag tänker inte ta det där i alla fall. Kolla där. Ja, knäck tre ägg i huvudet. Ja, usch. Vi sa ju inget som skulle förstöra håret. Jag har inte annat mot reglerna här. Ja. Det var ju väldigt skönt att slippa undan, kan jag tycka. Ja, ja. Men nu är det... Nu är det inte... Ja. Next one. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Nu kan du lära någonting bra, men du kan lära någonting dåligt också. Så kan det faktiskt vara. Så kan det vara. Jag tror det kanske är så. Ja. Men jag måste bara tänka hur du har gjort. Nej, men jag tar det. Hur illa kan det vara? Helvete! Nej. Ja! Du får göra en hemlig smoothie till Jona. Oj! Usch, jag skulle aldrig skriva det där. Varför skrev du det här? Ja, jag vet. Det var jättehemskt på dig. Ja, men jag tänkte att du inte skulle ta den. Oj, vad smart jag är! Oj. Oj då. Här har vi alla ingredienser jag har valt. Jag tror det kommer bli riktigt gott faktiskt. Det tror jag verkligen. Oj. Oj. Så, färdigt. Kan du lukta på oss? Gissa vad det här kommer i. Åh gud, det är ju sour cream. Är det det? Nej. Alltså jag vågar inte. Testa. Du måste jag testa. Jag får vatten ja. Fort skör jag bort det. Kör. Nej, ett, två. Men gud, nu var jag nära. Åh gud, verkligen. Åh fy fan. Om vi inte... Jag kommer spy. Måste ha tvärt i dag. Var det så vidrigt? Så äcklig kan det inte ha varit. Eller jo, det var jättehemskt. Du ska veta vad det är i sen också. Är det värsta någon har gjort? Kan vara. Ska se vad det var vid för någonting. Mm. Det var sån här glocka i oss. Mm-hmm. Ett ägg. Okay. En sån här röd grej. Jag vet inte vad det heter. Stark. Ja, sambal typ. Ja. Sen var det lätt fil. Åh, fy fan! Åh, äckligt. Men nu gör det väl inget? Jo, det gör massor. Ja, det filen är det värsta jag vet. Ja, här har vi nästa grej. Alltså, vi måste åka och köpa något sen för att jag måste liksom få ut det här. Ja. Minnet, typ. Ja, vill du ha det här eller inte? Jag vill ha det. Nej, men ät en sked kanel. Men gud vad härligt. Här har vi kanel och en sked. Mm. Det här är inte äckligt på samma sätt. Nej, alltså, det är inte på samma sätt. Det här är bra. Ska man ta... Alltså, ska jag svälja det här eller var det som meningen? Försök svälja det. Man har ju utsätts för hemska grejer. Ja. Och du har spott någonting hemskt än? Nja. Jo, soja. Grejer. Ja, soja. Ja, vad gör du? Jo, verkligen. Åh, jag kör. Smakar äckligt? Ja. Är det min sista? Nej, det var två kvar. Du ser inte vad det står. Nej, jag ser ingenting. Jag kommer inte ta det här. I'm gonna lose it. Men vad? Oj! Tänk att vi kunde äta på någon god restaurang, men nej. Så blev det inte. Det ville du inte, va? Nej, det ville jag absolut inte. Nej. Det var ju synd. Men väldigt synd. Ja. Ja, ja, men det är ingen lyx mina boss. Nej. Ja, men jag tar det här då. För att det kan inte vara någonting dåligt igen. Nej, det är alltid dåligt. Kolla då! Jag vill.
köp kladdkakor till Linnea. Ja, det var ingen fara. Men det var gott. Men jag sa att jag vill ha någonting gott. Mm. Att det inte behöver vara ett. Så det här är ju det goda. Ja, tycker jag vi fixar det sen. Det gör vi. Verkligen. Nu var det fika och handla fika. Vi har köpt vårt kladdkakfika. Och sprutgrädde till då. Ja. Det blir väldigt gott i alla fall. Mm. Ja. Snoka upp och fika där. Det gör vi. Nu drar vi. Här har vi den fantastiskt goda kladdkakan. Mm. Ska jag skära upp? Ja, gör det. Ser riktigt god ut. Ja, det är fin ut. Stor bit. Mm. Oj. Fin! Väldigt fint. Ta lite mer. Det här var lite snålt. Ja. Sådär. Wow. Oj, vad dålig biten. Mm. Och så lite grädde på det. Så. Väldigt fint. Vackert. Men. Så nu äter vi upp det här då. Sen ses vi igen. Det gör vi. Okej, jag tar det. Jag tar det. Mm. Det kommer jag att ångra. Det kommer du verkligen på. Nej men gud! Är du seriös? Ja, jag är seriös. Alltså, den där rörsladan? Ja. Det är ju jätteont att åka den. Ja. Och att den är inte gjort för min vikt. Men du har väl åkt den förut? Ja, okej. Ja, det stod i alla fall åkt ner för rörskanan 45 gånger. Ursäkta mig, men okej, ja, det tycker jag du förtjänar för att du gällde mig den där drickan med fil i. Det är inte okej, det kanske var det som är för salt. Ja, ska vi, ja, vi drar ner för att åka lite ruskanen nu. Härligt, härligt. Här är ruskanen, Linnea ska få åka ner för 45 gånger. 5? 45. Jaha. En gång. Det är bara köra, fortsätta, tredje åket. To be broken in this moment. Nu Linnea har åkt 20 gånger. Bra. Ja, det är mer än hälften kvar så det är bara att fortsätta. Och nu har vi 30:e åket. Inte många kvar nu. Okej, Linnea. 44 åk. Är det bara ett åk kvar? Och sista åket. Bra jobbat.